I mitt hjärta är han en familjemedlem. Har aldrig ens kunnat tro i mitt liv att det kan finnas såna här känslor mellan människor och djur. Och eftersom jag inte kommer ifrån den typen av bakgrund utan kom in i den för bara 8 år sedan faktiskt. Så att, det här är en ny dimension i mitt liv, så att jag är väldigt tacksam för att få uppleva den också. Nils Enqvists vikingatåg går mot sitt slut. Precis som förr spenderas även den sista vintern hos Fabrice och Loire ute i Normandie. De sista förberedelserna är gjorda, men Prix de Belgique gav inte Opal Viking den önskade genomköraren, utan Nisse var under veckan tvungen att lägga in ett extra tufft träningspass. Jag använde Fabrice träningspass med bland annat Olga de Bevitt som uppvärmningspass med lite backjobb kombinerat med rakbana, och därefter så gjorde vi 6 egna intervaller så vi själva kunde bestämma tempo och så vidare, och därigenom fick vi också upp flås och puls på den nivån som jag vill ha det. Hur fortsatte du då i de intervallerna? De snabbaste intervallerna, de gick mellan 15 och 09 i fart, dock inte hela 1000 meters intervallen utan i cirka 400 meter ungefär. Under många år har man haft ett samarbete med ekviterapeuten Lotta Lindgren som ser till att den 10-årige hingsten mår bra och att ingenting lämnas åt slumpen. Vad jag gör här är att jag tar hand om honom precis som vilken världsatlet som helst som behöver de sista förberedelserna för att vara smidig i sina muskler, få hjälp och få ut slaggprodukter och allting som jag tycker är viktigt efter tuffa, hårda träningspass. Ja, jag ser att du kollar på mig. Ja, jag ser det. Jag kan garantera att man hittar ofta någonting som de behöver hjälp med. Det här är inget främmande från humanidrotten. Det är alltid någonting som behöver justeras och mjukas upp, och det gäller honom också. Hur mycket kostar det att ha en sån här full koll på hästen? Jag har ingen aning faktiskt. Jag brukar inte tänka så, utan jag brukar försöka hitta de rätta vägarna att gå. De som jag anser är rätt, och då jobbar jag efter dem, och jag tycker att det lyckas hyfsat bra på det sättet. Även om hövdingen själv i år faller för det franska åldersstrecket, så lär det inte dröja länge innan nya vikingatåg från Kolmården inleds. Nils har 5 franska hingstar som man hoppas kunna sätta i träning hos den gode vännen Solois. Tyvärr kan jag inte använda vikinganamnet på de här franska, utan de har ju helt annat, helt konstiga namn. Så att, men vi får ta det också. Det är just bara känslan att vara med i den här sporten och kunna ha den möjligheten som jag har att även ha franska registrerade hästar. Det känns jättespännande för framtiden. Men det är framtiden det. I nutiden, redan klockan 3 på söndag, väntar en annan känsla. Då har Nisse just klappat sin springare, släppt tummarna och sett sin ögonsten trava iväg mot start. Den är blandad, den känslan. Du kan ha en fruktansvärd nervositet, kräkkänsla, bankar i hjärtat. Ja, det är adrenalin, det är bara pumpar. Det är en tjusning med otäcka inslag. Det är en bra beskrivning tycker jag. Det är aldrig långt till ett leende med Nisse, men det finns också ett allvar. En seger på söndag skulle innebära att kärleken, vännen och familjemedlemmen Opal Viking, Sveriges enda häst i Prix d'Amérique, till slut skulle få det erkännande han så väl förtjänar. Jag vill ha en liten extra tur i år så att jag skulle kunna vinna det här loppet. Det skulle kännas helt underbart.